nu ska vi gå och se om Nordiska tempel. Ett föredrag. Faktiskt på ett väldigt tempelaktigt plats. Som har visst ockuperats av dödskulten. Av mångkultur och ras blandning. So fint. För läderträd med alla bär. Wow. Har ni någonting i bärnsten också? Nej, det har vi inte. Ja. Thank you.
Tack så mycket! Tack! Ja, jättebra! Ja, jätteroligt att se så många här. Det är ju så att det här föredraget som jag ska hålla ikväll skulle jag egentligen ha hållit för ett år sedan ungefär så. För att den här boken som det här tar avstamp i, som jag endast har ett exemplar här som heter titeln på föredraget, den är ju glädjande nog för mig, men tror man vill köpa den är slutsåld för tillfället. Men Karlssons bokförlag som ger ut den har lovat att komma med en ny upplaga, så jag hoppas att de tänker göra det. Jag kan ju på en gång säga att om någon får mer smak av vad jag skriver här efter detta, så finns det då en ny bok av mig nästa vecka ute på Karlssons bokförlag också, om ett delvis annat ämne, men delvis angränsande, som ni kan ta på pappret här om ni vill. För men eftermiddag fortfarande, så ska det handla om tempel och kulthus i det forna Skandinavien. Och det här är ju ett klassiskt ämne både för arkeologer och historiker och religionshistoriker, kan man säga, som har också förbryllat och sysselsatt forskare i långliga tider faktiskt. Och som delvis har fått både överraskande och traditionella svar på senare år, kan man säga också. Början på det här får ju nästan alltid bli templet i Uppsala, för det är det som alla känner till och som är den här klassiska kult- och religiösa byggnaden från den förkristna tiden i Norden, och som både är känd och ökänd, får man säga, avfärdad och omhuldad genom forskningshistorien och ofta framlyft i populära sammanhang och så också, allra mest i nu nyöppnade Nationalmuseums entré, eller trapphall som ni vet, med Carl Larssons på sin tid beryktade målning där om offret av en av ynglingakungarna i templet i Uppsala. Men det här är också en plats där man verkligen har velat belägga det här mytomspunna templet som ska ha funnits under vikingatiden. Gamla Uppsala är ju en plats som överhuvudtaget är väldigt nära förknippad med hela centralmakten i det som blir det medeltida Sverige, Sveariket, hur långt det går tillbaka i tidsdjupet. Det är ju olika uppfattningar om det, men myten om det i alla fall, berättelsen om Sveariket går ju långt tillbaka. Och att Sveariket är den här platsen Uppsala, som naturligtvis kollegor och entusiaster i Västergötland skulle ha en helt annan uppfattning om ibland om var det ligger. Jag kommer inte från Uppland själv som ni hör, utan från Östergötland, inte Västergötland. Men pratar man med västgötar så kan man få höra att man är någon form av bulvan för någon Uppsala-skola och sådär. Vilket jag vill få ta på mig nu när jag är professor i Uppsala också. Men i alla fall, Uppsala är ju en mytisk plats när man kommer fram i den tid som de isländska sagorna och det skriftliga materialet vi har från gränstiden mellan medeltid och vikingatid när det finns. Och det här är av allt att döma berättelser som då fanns i en muntlig tradition och gick långt tillbaka i tiden. De flesta idag tror att det faktiskt går tillbaka till vendeltid och folkvandringstid, alltså kring 500 efter Kristus åtminstone. Sen ska man ju inte tolka det som historiska berättelser, för det är ju sånt som har traderats länge. Men man hade en kolossal förmåga av allt att döma i det förkristna skandinaviska samhället att bevara vissa traditioner, för man gjorde det i bunden form och så vidare, och hade en väldigt avancerad traderingsform för vissa berättelser, både religiösa sådana och sådana här episka historiska berättelser. Och en av de här berättelserna som finns i det så kallade ynglingatal, som de flesta vill förlägga
till en norsk miljö då kring år 900. En skald som heter Tjodolf Vabin som kallat hårskald till Harald Hårfagre enligt uppgift. Har då så att säga fäst, eller kommit med den berättelsen som sedan har fästs på papper långt senare eller på pergament. Och enligt det här så skulle då en mytisk Yngve Frej här då, som är stamfader till de här ynglingakungarna i Uppsala, har grundat platsen och templet då för mycket länge sedan. Och det här gör ju snarare Stula så mycket av sig i sin ynglingasaga som skriver på 1200-talet. Och det är bara ett exempel. Det finns ju många sådana traditioner där det framgår hur Uppsala kungarnas betydelse och så ynglingatal i sig då, den här berättelsen som är bevarad i Norge, men egentligen handlar om Uppsala kungarna. Den traderades i Vestfold, de norska Vestfoldkungarnas miljö, och det visar att de vill alltså ha sin härstamning tillbaka till de här Uppsala kungarna. Och det är i sig ett exempel på hur viktig den här platsen och miljön var, och det att också Uppsala kungarna härstammade från gudarna, nämligen då från guden Frej i första hand. Men går vi lite längre fram i tiden så är det ju så att när man kommer fram i gränsen mellan medeltid och nyare tid och reformationstiden, då hade vi ju de första mera, så att säga, i modern bemärkelse historikerna som jobbade med det här. Och en av dem är ju vår sista katolska ärkebiskop då, Olaus Magnus. Hans bror Johannes Magnus var den sista ärkebiskopen på plats, men Olaus Magnus blev i exil i Rom så småningom, och där skrev han ju om sin historia om de nordiska folken som kom ut på 1550-talet. Och han är då den första som gör en sorts beskrivning av Uppsala tempel då, på det här fantasifulla sättet. Och han gör det då utifrån den berättelse som den här kyrkomannen Adam av Bremen, som är den som egentligen är grunden för det vi tror oss veta om Uppsala templet historiskt. Hans beskrivning, och den är ju skriven omkring år 1075 och är då en berättelse om Hamburgbiskoparna helt enkelt. Och de var Bremen, han var aldrig i Uppsala själv, men han var god vän med den danske kungen som i sin tur hade varit i Uppsala och i sin ungdom, och han skulle då ha det som en så att säga andrahandsuppgift. Och Adams historia om det här, den har ju sedan långt fram i tiden betraktats som sanningen om Uppsala templet mer eller mindre, att det var så nära en ögonvittnesskildring man kunde komma då. Långt in på 1900-talet var det på det sättet. Och tittar man på historien kring det hela under stormaktstiden, när den väldigt storvulna svenska historien växte fram med Olof Rudbecks Atlantica och framförallt som det kanske mest slagkraftiga exemplet, så var ju Uppsala och templet centralt också. Templet i Uppsala blev ju inte bara svearnas gamla centralhelgedom, utan i Olof Rudbecks så här mytologiska, megalomaniska projekt med Atlantikan, så blev det ju också ursprunget egentligen till alla de antika kulturerna också. Så var, och han hade många Täby utanför Stockholm blev Tebe, och han tänkte sig att Trögnen utanför Enköping var till gamla Troja och sådana saker. Men det låter ju alldeles stolligt idag, men då, och det kan få man säga att det var också. Men däremot, vad man glömmer lätt var att Rudbeck i sin tid, han var snarast mer effektiv och på ett sätt då seriös än många andra. För sådana här idéer fanns i många länder på den tiden. Va? Men Rudbeck fäste det på ett mycket mer slagkraftigt sett i en historia då, som man vävde ihop i en helhet. Och Rudbeck var ju faktiskt en mycket framstående vetenskapsman. Han var ju framförallt medicinare, så var han rektor för Uppsala universitet, och han var den som tillsammans med en annan forskare som först kartlade och upptäckte lymfsystemet i människan. Så att, och han byggde ju den anatomiska teater, en av de få bevarade i världen som fortfarande kan se på universitetsmuseet Gustav Adam i Uppsala mitt mot domkyrkan. Så han var absolut ingen svårare, men i det här fallet så vill han göra fantastiskt mycket av Uppsala. Ni ser då hans skisser där uppe ur Atlantikan, och där menade han ju att grundmurarna då den nuvarande kyrkan var egentligen templet, och tydligen visst så var det ju då ett gammalt Apollotempel som var där i grunden. Och här ser man ju också ur Atlantikan där han inför de då avlidna gamla storheterna i historien som Aristoteles och Platon och alla, så snittar han då på en kirurgs sätt, vilket han var, upp jordskorpan för att visa där hur
den rena sanningen så ut. Han var för övrigt också väldigt tidig med arkeologiska utgrävningar, och i det fallet utav ganska modern snitt faktiskt. Den här historien om Uppsala tempel sen, det levde ju kvar, även om man kommer in i en nyare tid med upplysningstiden på 1700-talet och så var ju intresset för den storvulna svenska historien och den var mycket mindre. Men tanken om att Uppsala templet och allt exempel i Adam Abrahams berättelse, att den stämde, den levde ju kvar långt in på 1900-talet. Så jag nämnde ju det här förut då, nationalromantikens betydelse och i den slutänden av den här mycket beryktade målningen av Carl Larsson, som egentligen kan stå som en illustration till kulmen av det här och också nedgången av berättelsen på ett sätt. Det här var ju väldigt omtvistad, det ska ju visa då när en av yngliga kungarna offras här framför templet i Uppsala, och templet skissar Carl Larsson väldigt mycket på. Han hade olika utgångspunkter, stavkyrkor och andra traditionella norska hus från Telemark och så. Så till utavgången blev det någon sorts blandning av stavkyrka, norsk bondebebyggelse och en jugendvilla faktiskt på något sätt som man har där. Och sen blandade han allting från svensk bondebygd, allt från någon sorts lura till de här valsgärdehjälmarna, och det finns kvinnor som har samiska dräkter borta och lite allt möjligt. Det är verkligen ett mishmash. Varje detalj för sig är väldigt bra, men i sin helhet fullständigt vansinnig. Men som sagt, det är väldigt dekorativt. Och nu hänger den ju där, den riktigt hänga på länge, men det var ju framförallt när kungen var naken, det var ju inte bra på den tiden, så att säga. Kanske inte ännu heller om kungen naken i och för sig, men man ska inte offras på det sättet i alla fall. Men i alla fall, det här kan man säga, efter det här färgade ju människors bild av oss, hela den här debatten kring den här målningen, det gjorde ju också det att hela tanken kring templet började lite grann knaka i frågan, var det här verkligen någonting, och så här såg det ändå inte ut, och fanns det något överhuvudtaget? Men det är ju också så att Gamla Uppsala vet vi en hel del faktiskt om också från arkeologins barndom. Och vad vi vet är ju det att platsen, och kyrkohistorien inte minst, att platsen blir ju det första ärkesätet då i Sverige. Och det är 1164 som ärkestiftet förläggs hit. En väldigt stor kyrka byggs så småningom, var vi bara har en mindre del kvar idag efter en brand på 1400-talet. Det var mycket större katedrallik först. Sen har vi ju då högarna, de här kungshögarna som hela tiden traditionen har kungshögarna. Ibland också de hedniska gudarnas högar eller ynglinga, de mytiska ynglinga kungarnas högar. Och kyrkan och högarna finns ju kvar än idag som ni vet, och ganska tidigt i arkeologin så grävde man ju också ut två av dem. Östhögen allra först 1846, de man gjorde med gruvarbetarhjälp, en tunnel in i högen så att, som med träfodring och sådär och balkar i taket som sedan var öppen i 10 år ungefär, som man gick rakt in till gravgömman där, och som man ju trodde skulle vara väldigt påkostad. Det var den också, men det visade sig att det var en kremationsgrav, att allt var väldigt sönderbränt och så att det fanns en viss besvikelse ändå. Sen öppnades den här västhögen, den största av dem, 1874 i samband med att en av de första stora arkeologiska internationella konferenserna som var i Stockholm då. Och man gjorde det som en amfiteater den gången, och det sägs att de här delegaterna från konferensen, de var där och fick så att säga sitta och titta på här lite när arbetarna grävde sig ner mot den gamle Sveakungens grav då, som visade sig vara lika sönderbränd som den förra då. Men det här var ju magnifika gravar ändå, vad man kunde se var att det var ju enorma gravbål som var på platsen. En tidigare kollega till mig, Sune Lindqvist, som var professor i Uppsala på 30- och 40- till början 50-talet, han skrev ju om det här på 1930-talet, om de här kremationsanläggningarna som hade varit något alldeles enastående på platsen. Så att, även om det inte är mycket kvar av begravningarna, så var det oerhört rika gravar där från början. På senare år har det också undersökts en hel del kring eller norr om kyrkan i Gamla Uppsala. För där finns det som kallas för kungsgårdsplatåerna. Det är alltså några husplatåer, väldigt stora platåer som är helt konstgjorda har det visat sig. De är alltså 7 meter höga och mer upplagt, alltså byggt under av allt att döma folkvandringstid, alltså sent 400- eller 500-talet framförallt.
Och sen har man byggt bebyggelse där, visar det sig, som har funnits på 600-talet, 700-talet. Men som sen försvinner på Adams tid, alltså när vi kommer fram till 1000-talet, och templet beskrivs, då finns det inga spår där, då är den borta, den bebyggelsen. På samma ställe så byggs dock under tidig medeltid sen ärkebiskopens gård, och det är där ni ser rester av den här bilden när det grävdes utav ett gäng från Uppsala universitet också under ledning av John Ljungqvist som är en forskare där som håller på mycket med Gamla Uppsala. Och det var i sig väldigt spännande resultat. Och en av de här halvbyggnaderna som grävdes där, som alltså är tidigare, alltså från 600-talet, den är ju en magnifik byggnad som mycket väl skulle kunna återspegla någon form av tempel eller kulturfunktion från ett tidigare skede. Men det återkommer jag lite till strax. Det här har man ju vetat om, alltså Sune Lindqvist som jag nämnde förut, han gjorde också en rekonstruktion, vad ni ser i bakgrunden där, det är en gammal modell som alltid har funnits på institutionen i Uppsala sedan 40-talen och sådär, där man gjorde en rekonstruktion på hur man tänkte sig templet. Så ni ser lite där, det är ju en ganska modell som är stor som ett bord ungefär sådär, och där kan man alltså lyfta ut templet och sätta kyrkan istället, det finns en modell där också. Men sen de här hallarna som syns där, de har inte grävda ändå, men det har visats att de där finns alltså där. Och det är riktigt, riktigt stora hallbyggnader, alltså 50 meters dimensioner på dem. Och ni ser en arkeolog från Upplandsmuseet där, Per Frölund, gammal kollega, som står i den här mest magnifika hallen som undersöktes för 2 år sedan där. Och har undersökts i lite omgångar, men det slutundersöktes då. Och som sagt, det visar sig att det finns ju alltså bebyggelse, men däremot från vikingatid och Adams tid finns det inget egentligen som har kunnat spåra säkert. Och det skulle ju kunna tala för att det här templet är en myt, och i alla fall i den tiden. Och det är det man nu länge har trott, från att länge har trott att det inte var det. Så från och med 1967 är ett märkesår där. För att Sune Lindqvist, han grävde faktiskt under kyrkan en gång i tiden. 20-talet. Och då så hittade han stolpår, han hittade kulturlager där som han trodde han datera till Adams tid. Men så småningom, eller helt plötsligt 1967, så ändrade han sig och sa att det där var någon tidigare stavkyrka istället. Och det var inte en slump, för att 1966 så kom det en väldigt inflytelserik bok av den här mannen, Olaf Olsen, som så småningom blev professor Emeritus Arkeologi i Köpenhamn, och hans riksantikvarie, han levde till för några år sedan som vi ser. Och han skrev en bok som hette Hög, Hov och Kirka, alltså Harg, Hov och Kyrka. Och Harg och Hov är ju ett namn på förkristna kultplatser, etablerade benämningar på det. Och i den här gjorde han en källkritisk studie där han i princip avfärdade alla spår av forntida kultbebyggelse i Skandinavien. Han sa inte att det inte hade funnits, men han sa att det finns inga säkra belägg för det. Det där blev dock en så slagkraftig tes att från att det han egentligen sa att det inte fanns några spår, så spreds en uppfattning om att det fanns inga kultbyggnader. Ola Olsson hade bevisat att det fanns inga kultbyggnader. Och det var min egen, den bild jag själv fick på 80-talet när jag började intressera mig för sånt här. Att nej, det fanns inga kultbyggnader, det var visat en gång för alla egentligen, inte minst med den här boken då. Det där var ju ganska tydligt att det inte helt och hållet kunde stämma i alla fall. Så det här med kultbyggnader hade ju funnits i viss mån, och så utvecklades en annan tanke, och det var det att de här stora halvbyggnaderna som började byggas omkring 200-talet efter Kristus, alltså under romersk järnålder, det hände mycket i samhället. Mälardalen får ökad betydelse och det verkar komma en ny elit som uppför speciella hallbyggnader på platåer, precis som de här i Gamla Uppsala här. Och det var då forskare som tänkte sig att de här hallbyggnaderna, i dem fanns det förmodligen också kultiska funktioner, inte minst en arkeolog som heter Frans Hersen som har jobbat mycket med det där, tesen om det här att hallen hade en multifunktion, det var både hövdingens säte och en sorts representationssal, men det var också en viktig kultplats. Och då tänkte man sig att det kanske var en sån där byggnad som också egentligen Adam var ute efter när han beskrev. Det var ingen tempelbyggnad, men en stor hall som egentligen var både kanske kunga- eller stormannahall och representationsbyggnad, och hade också kultiska funktioner.
För det är ju alldeles uppenbart att en del sådana hallar har haft det. Och de här hallarna kunde vara gigantiskt stora. Det här är den största som överhuvudtaget har hittats. Uppifrån ganska norrut i Norge som ni ser, Borg i Långfoten. Och det ska ju sägas med en gång att sånt här såg det ju inte ut när den hittades, förstår ni? Så ser det bränsle ut i Pompeji, men den har ju då rekonstruerats på plats, det är ganska ovanligt. Och det är alltså en jättelik byggnad, 700 kvadratmeter det här. Men det liknande hallar då som har funnits också, till exempel i Gamla Uppsala och på flera ställen i Mälardalen och inte minst i Östsverige faktiskt, där man har det här, det som då förmodligen är vad vi har kallat för Sveavädet. Så visst skulle det kunna vara så att det var det här som var kultbyggnaderna då, att det var det som också Adam så småningom menade. Men var det så enkelt då? Alltså om man tittar runt om i världen, det är så att man tänkte sig då, Adam sa ju en sak va? Och sen fanns det då äldre, eller en äldre, det finns ju inte så mycket källor i den förkristna Skandinavien egentligen, men det äldsta vi har det egentligen är romerske författaren Tacitus som skriver sin Germania om germanerna utanför Rom år 98 efter Kristus kom den här boken i Rom. Och han skriver ju inte speciellt mycket om Skandinavien direkt, men han skriver om germaner och man har tänkt sig att det är ganska likartat där vid den tiden. Och han skriver om att germanerna hade inte som romarna, de dyrkade inte sina gudar i hus, de stängde in, utan de dyrkade dem i det öppna, i det fria, skriver Tacitus. Och Tacitus har varit kritiserad för mycket då, men av någon anledning så tog han till sig det där, så att det här Tacitus sa det var ju i sig väldigt jämt och hon som också var det väldigt tydligt att då hade man inget fullhus. Men det där är ju egentligen inget bevis. Om vi tittar runt om i världen, jag bara visar några exempel här, från Pantheon i Rom till sådana här små kulthus i Thailand som finns i det här fallet på en bensinstation, till stora saker som Angkor Wat i Kambodja och indiska vediska offerhus som man har för eldoffer. Det finns ju kultbyggnader överallt, samtidigt som man har kult i det fria också. Så att, och Tacitus skrev ju aldrig något explicit om Skandinavien, och han skrev för övrigt en tid som var nästan 1000 år före Adam och Bremen dessutom, lika långt från Adam och Bremen som vi är ifrån honom åt andra hållet. Och tittar vi på Skandinavien i lite tidigare perioder, då kastar vi oss snabbt tillbaka till stenåldern här. Till 5000 år tillbaka till Västergötland och gånggrifterna, där de här megalitgravarna, kammargravar av sten. Så är det så att de här, man kallar ju dem ju gravar, men tittar man på vad det är egentligen, så är det förvisso gravplatser. Men det är ju många kyrkor också, inte minst söderöver om du tittar ut i Europa med alla reliker och så också. Men de här är inte bara gravplatser, utan man har haft dem som offerplatser också. Det hittas ofta mängder med krossad keramik och annat utanför ingångarna till de här. Och inuti har man då begravt i många generationer, och sen har man uppenbarligen haft ritualer för de döda. Så skulle vi inte gå och kalla det här för grav från början som man grav, så skulle man lika när vi har sagt att det här var en liten tempelbyggnad från stenåldern. Och då hade man ju hamnat i ett helt annat läge, för då skulle vi ha haft tempel för 5000 år sedan här, och frågan skulle vara till ett annat läge. Och det här är inga småsaker man gjort, det här är inget man slängt ihop liksom i en hast på ett par personer eller så. Och det kan man se genom sådana här etnografiska analogier, inte minst, som är fina att utgå från som arkeolog. Även om det kan kritiseras också naturligtvis. Och det här tycker jag är en ganska rolig bild som är bara tagen för drygt 100 år sedan i Indonesien på en ö. Där man faktiskt fortfarande då, in i modern tid, ön heter Nias, har byggt sådana här megalitmonument som har faktiskt skett på flera håll i världen. Och där kan man se vilka gigantiska arbeten det var. Visserligen byggde man enligt uppgift det här. Det är ett gammalt foto från 1915 då. Och det ska ha tagit, byggande megalitgraven där ska ha tagit 525 personer 3 dagar då. Det är ju något i stil med de här långgrifterna och så. Det är ganska fascinerande, för man kan tänka sig liksom hur sådana här samhällen var organiserade med någon big man eller hövding där som till och med i det här fallet stoltserar uppe på stenen där för att visa hur stor han är liksom i sammanhanget. Man får inte bara konka stenen, man får konka hövdingen också. Gjorde inte så stor skillnad i det fallet, men tittar vi lite senare under stenåldern, så har vi också kulter. Så har man vetat, alltså, sen kort tid efter Olav Olsens bok, eller inte tidigare. Och ett känt sånt här Tustrup, som är ett
husmannens kallade trappägarkulturen då, det är samma kultur som de här med gravarna, alltså den första bondekulturen i Skandinavien. Eller mellan 5000 år sedan och 4000 år sedan i runda slängar. Och det här är ett hus då som har fungerat som någon form av kulthus eller offerhus i anslutning till sådana här megalitgravar. Så det är ännu mer komplext än att de här gravarna var kultbyggnader i sig. Och hoppar vi sen ett par tusen år framåt ytterligare då, eller 1000 eller 5000, så tar vi till närheten utav Gamla Uppsala till en plats som heter Håga, som är en mycket känd bronsålderslokal som ligger alldeles i utkanten av Uppsala. Också som låg på en udde i det forna havet egentligen år 1000 före Kristus, den här fantastiska högen som jag ska prata om här idag byggdes på den platsen, liksom på flera andra sådana här lokaler från bronsåldern. Är vi ju mitt i bronsåldern då, så finns det också speciella husgrunder som brukar kallas för Brobyhus. De är efter en annan fyndplats nära Uppsala, Broby och Börjesorten, där några av de första undersöktes. Man tror inte att de var byggnade med tak och sådär, fast ingen vet riktigt, men det är i alla fall någon sorts kultanläggningar som finns på den här tiden. Så att alldeles uppenbart även från den tiden så finns det sådana här konstruktioner som man skulle kunna jämföra med tempelbyggnader av något slag. Och det var egentligen nämligen från den där tiden som gjorde att jag själv blev intresserad av det här gång i tiden. För jag undersökte sådana här platser, alltså gravplatser säger man, eller rituella platser från framförallt yngre bronsåldern, man säger från 1000 före Kristus och fram till 5-400 före gränsen till järnåldern. Och en plats som jag undersökte för 25 år sedan idag ungefär, det heter Lingeby som ligger lite norr om Norrköping. Det var för det här stora arkeologiska projektet som rörde motorvägen kring Norrköping när det byggdes om till motorväg där. Ett motsvarande projekt som det som senare sedan har skett i Uppland, man har dragit E4 genom hela Uppland där norr om Uppsala i ny sträckning, har också gett massor av ny arkeologisk information. Och i det här sammanhanget, och faktiskt då intressant, och på flera andra platser i Sverige parallellt, så hittades det en speciell sorts små byggnader i anslutning till gravar. Rekonstruktionen ser den där nere, den kan ha sett annorlunda ut också. Men det var alldeles uppenbart hus som hade en speciell funktion i samband med gravritualen. De var inte gravar i sig, även om det låg gravar alldeles intill och i vissa fall även inne i de här husen. Det här var ett av de första som hittades överhuvudtaget. Ni ser hur det låg en sorts påförd stenmatta här som man ser. Här åker man tvärs över nu idag, man åker förbi Norrköping. Och så ser ni en i och för sig lite skissartad sak där uppe med stolpor och sånt som låg under det här och andra konstruktioner. Det här huset som kunde rekonstrueras sen. Då vid den här tiden fanns det kom fram 2, 3, 4 stycken ungefär samtidigt. Idag så finns det, jag tror, ungefär 35 sådana här hus hittade på olika ställen. Då. Från perioden cirka 1000 före Kristus, 1100 före Kristus och fram till århundradena efter Kristi födelse. Det är ganska likartat. De är ofta små, 4-5 gånger, möjligtvis 6 gånger 8 meter ibland. Så det här är definitivt en sorts byggnad som fanns, och den var helt okänd innan det började dyka upp arkeologiskt. Men i samma arkeologiska projekt så grävdes på en annan plats som heter Borg, som ligger alldeles intill Motala ström, precis söder om Norrköping. Precis där man åker över Motala ström idag. Det ligger en stor lagård om ni har åkt den här vägen, så fortfarande ser det ut så här där som ligger på platsen. Man susar precis över fyndplatsen med det här märkliga kulthuset som grävdes där 1992. Och det här var ett speciellt hus, och då rör vi oss i vikingatid. Det här är en väldigt intressant och väldigt betydelsefull gård. Borg är ju ett namn som i sig blir som Borg i Lofoten, om ni tänker på den här platsen jag visade förut med den här stora hallen. Den här platsen heter också Borg. Under medeltid var en riktig stor gård. Den tillhörde bland annat kung Magnus Eriksson på 1300-talet. Den spårade där bakåt. Men vid den här tiden då, på 800-talet efter Kristus, så fanns det en väldigt speciell liten byggnad som grävdes ut av kollegor till mig på den tiden på den där platsen. Som fick faktiskt många religionshistoriker också ändra uppfattning ganska snabbt på det här.
Intressant också, då ofta är i arkeologin så grävdes det ganska samtidigt också på en plats som heter Santa här uppe i Mälardalen. En nästan identisk byggnad. Det är alltså en ganska liten byggnad också, den här 6-8 meter. Det verkar vara tinkat, vilket var egentligen ingen som trodde att man gjorde under den här tiden på vikingatiden. Nu har det visats att det där går djupare tillbaka kanske. Men så fanns det också en altarliknande konstruktion där inne. Och i anslutning till det här huset, förutom att det fanns en massa ben som var spjälkade och ben från olika djurarter som var till synes offrat på platsen, så fanns det också ett annat speciellt film som dyker upp i sådana här miljöer har det visat sig. Och det är sådana här amulettringar, alltså små järnringar. Det är inte förväxlas med det som kallas torshammarsringar, även om de säkert kan ha en viss koppling till varandra, eller kanske till och med stor koppling till varandra. Men de här är alltså små järnringar. Många tycks vara symboliskt sammanfogade som två små symboliska skäror, kanske symboler för fruktbarhetsguden. Sen finns det alltså små symboler på ibland ringar som också är en symbol i sig. Ibland finns det små spjutspetsar som skulle kunna vara Odens symbol, och det finns annat på dem. Ibland oftast ganska svårdefinierbara saker. Men de här finns alltså i det här fallet både drygt 90 stycken sådana där. Det har ju kommit flera platser på senare år med sådana här. En sån är en plats som heter Ulleri och Fransbro som grävdes för några få år sedan, som, och en annan plats som heter Hjulsta här utanför Stockholm, där det har kommit ännu fler sådana här, och också spår av rituella byggnader. Men på 90-talet, 92 framåt, så skiftade det plötsligt det här, för det blev så uppenbart att visst fanns det kultbyggnader även från Adams tid. Och de här fynden av ringarna har också kopplats ihop med det här. Det finns ju visserligen bara en sån här avbildning på en bildsten från Lärbro på Gotland, där man har en procession med en ryttare som skulle kunna vara Oden eller skulle kunna vara en storman av något slag, och sen så går det figurer så här. Vi ser att de håller upp såna här ringar. Och här är ju en arkeolog som har försökt göra en motsvarande gest med hur det skulle kunna vara. Ingen vet ju om det här är såna här ringar eller om de har använts, om de har haft någon funktion i kulten av allt att döpa. Och kanske har man liksom rasslat med dem i vissa ritualer. Ungefär som en liten klocka då i andra kulter och så. Det är, men ingen vet som sagt, men det är ju något, det ser jag i alla fall. Det skulle vara en väldigt rimlig hypotes i alla fall att det var så man gjorde på den där bilden. Efter det här har ju också kommit det absolut mest spektakulära kulthuset, eller som så där det verkligen är motiverat med ordet tempel faktiskt också, som finns ifrån Skandinavien, och det är ju nere på utanför Lund, i Lunds föregångare Uppåkra, i sig en helt enastående plats med lång kontinuitet från 200-talet, romersk järnålder, och fram till platsen överges, och där Kristna Lund anläggs i slutet på 900-talet då. Där hittades kring millennieskiftet en byggnad som ser ut på det här sättet. Ni ser själva grundplanen där uppe. Det är inte så långt det här huset, det är 12-13 meter och sånt där. Och sen är det då uppbyggt med takbärande stolpar, väldigt kraftiga sådana, en vägglinje. Och det har då rekonstruerats på ett sätt som ni ser det ner. Det är inte en slump att man valde den här rekonstruktionen som jag strax kommer till. Att man vet att det här var en rituell byggnad, det beror på också lämningar där inne. Va? För det första har byggnad byggts om på exakt samma plats i många hundra år, från 200-talet ända fram till vikingatid. Och i den här fanns också ett fantastiskt fynd på de här deponerade kärlen här, som är av en glaskärl, som är en väldigt speciell gubbelagd bägare där med sån här djurornamentik beslag av guld på den. Fanns mycket mera med depåer och sånt runt omkring, där vapenoffer, depå och annat runt omkring, så det är ingen tvekan om att det här huset hade en rituell funktion. Och tittar man då på hur det här var konstruerat, så var det väldigt tydligt att det påminner extremt mycket faktiskt om en annan sorts byggnad som vi känner till, men som vi gör från kristen tid, nämligen de norska stavkyrkorna, eller stavkyrkorna. De är bevarade i Norge, men de har funnits i hela Skandinavien från början. Den äldsta egentligen sortens kyrkobyggnad vi har, som finns från den tidiga missionstiden och framåt, och fram till man bygger stenkyrkor.
Och som det ni ser från övre bilden är ju alltså en rekonstruktion av hur det här uppåkra huset kunde vara konstruerat. Sen ser ni bilder på stavkyrkors inre, och tittar man på det där så är det väldigt näraliggande faktiskt. Det är en konstruktionstyp som är väldigt likartad. Det finns också en sån här stavkyrka som är grävd i lite senare tid, en plats som heter Klosterstad, eller Klåsta heter den egentligen från början, ligger utanför Vadstena i Östergötland. En kyrka som övergavs på 1500-talet. Där fanns en rundkyrka i sig, en väldigt unik, en speciell historia, som finns i ruin då. Men intill den hittades också en ännu äldre stavkyrka. Och det är den vi ser planen på här, och det kanske är svårt om man inte ritar in det. Men grundplanen till den här stavkyrkan, som vi säger är väldigt typiskt för många stavkyrkar och allt att döma, den är väldigt näraliggande den som man har på Uppåkra huset till exempel. Så det, och det är ju en gammal tanke att det skulle finnas ett släktskap mellan förkristna kultbyggnader och stavkyrkorna. Det är egentligen två skolor i det där. Den ena menar att stavkyrkorna är en översättning av stenarkitektur som fanns på kontinenten under den här tiden, medan den andra är att stavkyrkorna är en sorts kontinuitet från förkristen byggnadskonst i Skandinavien, och sen att den får en kristen tappning. Tittar man på de här stavkyrkorna, som här är Borgund i Norge, en av de här fint bevarade stavkyrkorna då som finns, så är det ju anslående hur pass nära det ligger, hur man skulle faktiskt kunna rekonstruera sådana här hus. Vi rekonstruerar dem ju sällan så, för de här hallarna och så blir ofta långsmala eller långa, ganska låga saker. Men det talas faktiskt om det höga huset i de förkristna källorna till exempel. Och tittar man på dimensionerna på de här inre stolparna, så har de av allt att döma kunnat bära upp ganska höga konstruktioner. Alltså. Så att en sån här lite mer tonliknande historia är helt rimlig för många sådana här. Det här annars, om det finns en sorts kontinuitet mellan det förekristna och det tidiga kristna, det är ju i sig en stor forskningsfråga, en tvistig fråga bland arkeologer och historiker, va? Religionshistoriker inte minst. För det är en bild är att det sker en sorts konflikt och ett totalt brott mot det gamla samhället. Men den andra, vilken jag själv då ska ju säga ansluta till, är ju att det inte riktigt gick till så. Va? Visst är det ju ett starkt brott när man sen blir kristen i ordets bemärkelse. Men det gamla skandinaviska samhället och traditionen var ju inte så här doktrinär. Man hade ju inte en kanon man skulle hålla sig till, utan religionen kallas ju egentligen sed eller formsed. Vad man gör som man aldrig har gjort egentligen. Så att inkorporera något nytt var inte så svårt för de förkristna skandinaverna sannolikt. Men den dag som kyrkan får makt i Skandinavien, då, det är då först man liksom drar åt skruvarna, om man säger så. Under de första åren kan man mycket väl tänka sig att det var ganska tolerant och ganska så lätt att samexistera och också att blanda saker. Och det har ju alltså tvistats i om forna kultplatserna också är de senare kyrkoplatserna. Och varför man i sådana fall gör så. Det finns ju sådana här exempel som Forsby i Västergötland, där kyrkan är byggd på en förkristen gravhög till exempel. Det finns ju ofta en stark närhet. Många tidigkristna platser heter ju något som Fröslunda och andra sådana saker. Torslunda, Fröslunda och så, va? Fröby och så. Alltså helt, inte bara förkristna namn, utan definitivt förkristna kultplatsnamn också. Och det där skulle man kunna tolka som att kyrkan vill på något vis döda den gamla kultens plats och lägga helgedomen där. Eller alternativt att man då vill ha en kontinuitet, platskontinuitet. Och jag tycker ju allt talar för det senare. För skulle man vilja döda platsen, så skulle man ju inte kalla den för en sån sak som Fröby eller sådär. Tittar man på stavkyrkorna så ser man ju också att där har man ju en stil och ornamentik och sånt som är en rent skandinavisk vikingatida stil. Och i många fall Urnäs stavkyrka som vi ser på julen uppe till höger där. Och till och med ett guldkorn till namnet på en vikingatida stil och Urnäs stilen. Det finns, det här ser vi Bölund smed, då en av de här traditionerna, fornande traditionerna som fanns i det skandinaviska samhället. Avbildar också på en kyrka, en rent förkristen myt då.
Och den här portalen till Borgund stavkyrka skulle man ju mycket väl kunna tänka sig fanns i en förkristen byggnad liknande här. Och samma sak med avslutningarna på taken då, som påminner om drakhuven och så. Så det är alltså en ganska god, om vi ska närma oss lite hur en sån här byggnad kunna se ut, så ja, titta på stavkyrkorna skulle jag säga. Nu ska vi avsluta genom att gå tillbaka till Gamla Uppsala här. Det är ju så att Gamla Uppsala har ju också på senare år varit föremål för rätt mycket undersökningar. Och både sådana som var forskningsgrävningar från min egen institution. Jag ska säga att det är inte jag som har gjort dem, utan det är Jan Ljungqvist framförallt. Och sen har det också varit ett väldigt stort sånt här uppdragsarkeologiskt projekt i, alldeles i anslutning till platsen, just när man skulle göra en ny tunnel för järnvägen förbi där. Man har tur att schakta upp ett sorts tråd, kan det kallas, som för ganska stora arbeten alltså. Alldeles i anslutning till fornminnesområdet där, eller i fornminnesområdet, inte i så att säga, det gamla centrat på det då. Men det här var ju ett fantastiskt projekt och som pågick under några år, och man hittade ju mycket där, och inte minst spektakulär på den här stora stolpraden, alltså kilometerlång med gigantiska stolpar som sträckte sig ut med det som kallas för Vattholmavägen och ner från Fyrisån och upp till Gamla Uppsala. Ni ser sträckningen i rött där på kartan. Sen fanns det också, man vet att det finns mer av det här i vinkelrätt och som ligger i andra delar av Uppsala. Och det här är alltså ett monumentalt arbete från 1600-talet då. Vi är före Adams tid här också, så det här är ju en gränsen folkvandringstid, eller för 1600-talet, kring 600 gränsen folkvandringstid, väntetid kan man säga. Men alltså det här är ju stolpar som har varit, man räknar med att de har varit kanske på 10 meter höga och stått på en linje då, som en positionsväg. Arkeologerna som jobbade med det gjorde på hemsidan en mycket blygsam sån här rekonstruktion där uppe som ni ser, som man ofta gör som arkeolog. Man vill inte liksom förvirra blicken, men det kanske just det man gör. För tittar man på det där så, inte tusan har det varit ett gäng telefonstolpar som stod där, det var inte ögonblick på oss. Utan titta på stavkyrkorna igen, säger jag. Det har varit något alldeles magnifikt, detta som stod där från början. Ni ser här en av arkeologerna i ett av de här stolpåren. Det fanns bevarat trä i botten också, så därför man kunde få ganska exakta dateringar på det här också. Men den står under rätt kort tid. Ni ser också bilden på den långa raden här ut med Vattholmavägen. Hur den sträcker sig som en pelarrad, alltså. Det är ju en träpelarrad. Det här får man säga. Så att det här visar ju inte någonting om Adams tempel, men det visar i ännu högre grad vilken monumental plats Uppsala är. Och som sagt, det har grävts mera också uppe kring kyrkan här. Ett resultat av det var att det hittades faktiskt en ny storhög också, en som inte var känd tidigare, som man trodde var en husplatå. Om ni har varit i Gamla Uppsala, vilket jag hoppas att de flesta har varit, så det som är Odensborg då, den här restaurangen och kafeterian som har funnits sen nationalromantikens dagar, och kyrkan, där finns det då en sorts förhöjning som man inte riktigt tänker på mitt vid kyrkogårdsmuren egentligen. Och där ligger alltså en hög till som Jan Ljungqvist och kompani grävde fram själva kärnlöset till. Så man kan se att den där har varit en inte fullt så stor hög som de tre monumentala, men i alla fall en riktigt stor hög i sig, som då har sedan under medeltiden eller sen högvisningstid planat ut till en boplatsplatå förhållande. Sen är det också så en annan sak som har gjorts, det är ett förnyat intresse för det här som Sune Lindqvist faktiskt undersökte under kyrkan på 1920-talet. Och nu är det där inte tillgängligt ofta, men den där bilden ni ser uppe till vänster, den tog jag själv förra hösten när jag fick komma ner och krypa under golvet där. För att det är så att den här grävningen finns bevarad där från 20-talet under golvet i kyrkan, det är ett trägolv över. Det visar inte, det man får krypa för det var någon meter högt så här, och väldigt dammigt, men i alla fall, det finns alla lager som är bevarat. Och Jan Ljungqvists gäng, de har också tagit några nya prover på det där, och det har visat sig att de här lagren under är ju alltså yngre järnålder, så det är det som Sune Lindqvist först tänkte sig, snarast Adams tid och vikingatid. Det är väl, som sagt, återigen inte bevisat att det är templet som ligger där, men det är i alla fall rätt tid
där har vi den titeln, men inte på inte i övrigt då. Och saken är ju den att skulle man titta på den här platsen i sig, var det skulle vara mest rimligt att man hade haft templet, om vi tittar också på det här med kultkontinuitet i andra sammanhang, så är det ju faktiskt just där kyrkan står. Och det är där det skulle vara absolut svårast att hitta det faktiskt. För där har dels kyrkobyggnationen, alltså den katedralbygget under medeltid, sen runt omkring också alla gravgrävningar under århundraden, som så här med en församlingskyrka, sen så småningom används ju än idag, alltså det är ju mitt i en kyrkogård detta. Så det vore väldigt svårt att hitta den. Men förmodligen det mest givande stället att hålla på och fortsätta att vore att faktiskt fortsätta lite med den här grävningen under kyrkan då, vilket skulle kräva ganska små ingrepp kanske, för att det handlar mycket om dateringar och så, för att göra det här troligt i alla fall. Ska man sedan få ett grepp om vad som skulle kunna funnits på den här platsen, så idag tittar man på kyrkan, och inte för att den här klockstapeln skulle vara från vikingatid på något sätt, men den här klockstapeln som står norr om Gamla Uppsala kyrka, ser du den är konstruerad, om du får möjlighet att gå in i den ska ni göra det, för att den är uppbyggd av fyra stycken jättelika takbärande stolpar som dessutom är klädda med sådana här gammaldags spån där inne och kärar också. Sen har man klätt den här. Men tittar man på den konstruktionen och hur den ser ut, om man skulle förstora detta, så är det sannolikt en ganska bra bild av hur ett kulthus kan ha sett ut i sin mycket högre form än vad man ofta tänker sig. I en av rekonstruktionerna, ni såg en annan förut utav kulthuset i Uppåkra, så har man faktiskt tagit fasta lite på det. Den som ni ser där uppe då, det är en annan rekonstruktion på det som skulle kanske matcha de där stora inre stolparna lite bättre. Och tittar man faktiskt på en del utav de här norska stavkyrkorna, en del har ju rekonstruerats i senare tid och kanske var renare i sin form lite tidigare. Det här är Reinlig stavkyrka i en avdelning från 1800-talet då. Och tittar ni på den så tror jag att man kan få en väldigt god uppfattning av hur sånt här hus skulle kunna se ut faktiskt i sin grundform. Och ni ser, det är en yttre vägglinje så här, och sen har ni ett högre parti som i sig vilar på stora stolpar så här, som skulle just ge de här viktiga stolpavtrycken. Så man kan se medan den yttre vägglinjen inte alls blir på samma sätt. Så jag kan ju inte bevisa att templet står där i kyrkan då, men jag brukar avsluta med den här bilden. För om man står här vid högarna idag och tittar och ser taket här bara på kyrkan och ska hitta en plats där kanske Adams tempel stod faktiskt, och där man kan se, läsa hans beskrivning av det då, som man inte hade sett själv, men som han ändå hade väldigt nära kontakt med genom Sven Espilsson då, den danske kungen, som hade delvis växt upp på platsen här. Så tror jag att det här, så här skulle det kunna se ut när man såg templet där också, en ganska hög byggnad som förmodligen låg på samma plats. Och som sagt, jag kan inte bevisa att templet låg där, och det vill jag inte göra heller, men skulle jag få facit så skulle jag satsa några tusen spänn på att den låg där i alla fall. Alla skulle få sätta emot. Men som sagt, så långt vi kommer ikväll, men jag tror faktiskt att inom några år så kan man få mera resultat kring platsen. För det är inte så nödvändigt så att vi kommer hitta templet, men man kommer förhoppningsvis att hitta mer av den lite senare historien. För som det är nu så är det mycket glapp mellan alltså vändeltid, och då har massor och storslagen miljö formats till vändeltid. Och sen det medeltida då, både ärkebiskopsgården och kyrkan, katedralen finns där. Men som sagt, det drunknar i det senare där som var från Adamstid. Ja, då tackar jag för det här, och så har vi tid lite frågor tror jag också. Dykt upp under föredraget, så jag har en mikrofon här med mig, och det är bara att lägga.
Nej, det kanske jag var lite snabb, men jo, det är på olika platser. Alltså, vi gräver ju ganska, det är ganska vanligt objekt det här med gravplatser, lite äldre platser från sen bronsålder och äldre järnålder. Det är alltså på olika platser, fast i några fall flera på samma också. Det finns en stor plats som heter Nibble som ligger strax väster om Enköping på väg mot Västerås. Ligger också i vägen och idag också en exploateringsundersökning. Faktiskt den största rituella platsen på bronsålder som någonsin undersökts i landet. Och där, om jag inte missminner mig, så var det ju tre byggnader av motsvarande slag. Bara på den platsen faktiskt, som man skulle kunna publicera på det här sättet. Och det har kommit på nästan varje sån lokal så kommer någon plats. Och det kan man ju tycka är lite mystiskt, det är liksom kylen. Men det är nog tvärtom, va? Innan det, för de är så speciella, man hade inte ögonen på den. Exempel ganska samtidigt då, för 25 år sedan ungefär. Och nu så tittar man efter på ett annat sätt. Så det är alltså olika platser. Men om det är 35 hus så kanske det handlar om 15-20 platser, totalt 20 skulle jag säga. Så. Ja. Ja, hej. Jo, det finns ju ett kortplats också i Jordbro. Jordbro gravfältet har ju utretts. Och vi vill ju bygga upp tempel där och vi behöver all hjälp vi kan få. Så. Men har du någon aning vad som... För det är en område som heter Karlsvi och Åby och... Har du någon information om det? Nej, inte du vet nog mer än mig om just det, jag skulle jag misstänka. Jag känner ju till Jordbro och så, men inte i något detalj, så jag kan nog inte, jag kan tyvärr inte ge några mer. Så vi ska bygga ett tempel och ni kan se det på webbsidan loveorder.info. Tack. Jag undrar bara, alla de här lämningarna som jag har förstått det som vi pratat om idag, det är ju södra halvan av Sverige. Hur ser det ut norrut? Ja, det är ju en bra fråga faktiskt. För att jag har föreläst med bronsåldern för studenterna just nu i Uppsala i den kursen. Och det är ju så att vi pratar ju väldigt mycket om, så att säga, alla perioder egentligen, så handlar det ju tyvärr då på ett sätt om den södra delen. För norr och Dalälven ser det i stort sett annorlunda ut, förutom kustlandet om man tittar på den här tiden. Så mycket finns bara i södra delen och sen är det delvis annorlunda. Speciellt inlandet där det är mycket mer jakt- och fångstkultur långt fram i tiden. Så det här som, när man tittar på de här platserna och centralplatserna, det finns ju ut med Norrlandskusten några sådana här platser där man ska kunna tänka sig det. Men jag vet faktiskt inga fynd av det här som har gjorts norr om Ras på Jutland faktiskt när det gäller sådana här byggnader. Men det kan mycket väl finnas ut med kusten, för att där har man väldigt, det var ju vattenvägarna som var viktiga, var långt ända fram till Ångans tid var det egentligen. Så att, jag menar, Norrlandskusten var väldigt integrerad med det här som dels Mälardalen men också faktiskt den sydskandinaviska kulturen med allmänhet. Alltså. Men att färdas inåt landet, det var något helt annat och det har varit väldigt annorlunda och till långt fram. Ja, i de isländska dokumenten, bland annat Snorres, finns ju en del skildringar av kulthus, ofta så små kulthus. Finns det någon samstämmighet mellan de fynd, alltså relativt sena fynd som finns från vikingatiden och de skildringar som finns de förtjänar? Ja, absolut, det kan man ju säga, för de här... Så det här huset i Borg, då, som är Borg i Östergötland som man visar och som det finns nu ett antal exempel, de skulle ju mycket väl kunna stämma överens med sådana bilder. Sen finns ju en annan bild också i det isländska materialet där det verkar ju som att man har haft
hovet eller gudahovet som en del i en annan byggnad. Men det skulle alltså kunna stämma in på många av de här halvbyggnaderna också. Så att det är inte säkert att det står ut på ett sätt, och det tror jag inte de gjorde heller. Jag tror att man hade helt säkert kultplatser, viktiga kultplatser i det fria. Det har vi bevisat. Och det finns en plats som heter Lunda som utgrävarna och sitter här borta. Gunnar Andersson som jobbar på museet där till exempel, som är vikingatid, som är väldigt tydlig som utomhuslokal, samtidigt som det finns tydliga inomhuslokaler för kult. Så att det har nog funnits en variation. Så det här att det har funnits kulthus ska inte ses som motsatser igen. Det är inte så att jag skulle vilja visa att det inte var ut på olika sätt. Det var det definitivt. Jo, jag tänkte på de här stolparna på Uppsala. Det är så otroliga kraftiga fundament och sånt. Det känns som att det är onödigt arbete om det bara är en stolpe som ska stå där och vara där upp sig själv. Du måste ha burit upp någonting med en sån kraftig konstruktion. Ja, alltså man skulle ju kunna tänka sig att det har varit någon sorts arkitrav ovanpå också. Det vet man ju inte. Va? Det skulle ju också kunna vara så att det är riktigt gigantiska trämonument helt enkelt, av stolpkaraktär, eller att man har haft det här nästan som en pelare av. För att det finns de, men det är ju spekulationer alltid på att man skulle vara inspirerad av just pelare. Det är ju idag väldigt etablerat att många var ju ute i Europa vid den här tiden, inte minst i militära ämnen och så. Man har sett de senromerska, bysantinska platserna och pelarrader och så i tempelområden och annat, så att man skulle kunna inspireras av det. Och då skulle man kunna tänka sig att det var träpelare helt enkelt som man satt på. Men visst, jag har också tänkt tanken där, visst skulle man kunna tänka sig att det låg någonting mer uppe på där, men det vet vi ju inte, för det som man kan bara konstatera att det är riktigt, riktigt välgjort, om man säger så, de stora monumentala stolparna. Kan det vara en akvedukt? Den idén har faktiskt inte hört, det tror jag inte riktigt funkar det här faktiskt, men jag tror att de flesta är inne på också att det har liksom med någon form, antingen processionsväg in eller annars inhängnad av det heliga området. Jag skulle bara vilja att du upprepade vad definitionen för ett eventuellt kulthus är. Du sa att det är fyra eller åtta ganska kraftiga stolpar. Hur vet man om man har hittat ett? Ja, det var ju en bra fråga. För det som sagt, den hänger lite ihop med det andra. Det såg inte ut på ett sätt heller. De här kraftiga stolparna inne, det är ju just sånt som det här uppåkrahuset till exempel. Och vissa vanliga halvbyggnader också, där man kan se att de har en speciell konstruktion, men de behöver inte räddas av att kulthus, utan det får man avgöra med fynden som hamnar där uppe, så finns det också. Att det finns inga spår av att man har haft ett bostadshus, och det finns de här rituella dispositioner och speciella material och sånt. Men sånt som det här uppåkrahuset är också väldigt speciellt, för att det har man nog byggt upp på samma plats. Jag tror det är 8 gånger och sånt där, liksom på precis samma plats och i exakt samma form också. Alltså det har varit väldigt viktigt med den där platsen, med det där huset just att det var där. Så att, ja, det här är sista frågan för idag. Det är ju som du säger, att vad vi vet om det förkristna, så hade man ju olika gudar. De hade ju dels olika funktioner också naturligtvis. Ja, de var kopplade till olika väder och krig och fruktbarhet och andra saker. Så visst kan man tänka sig det. Och det är ju möjligt att man så att säga skulle ha vissa ritualer, eller kanske tillbe vissa gudar, eller dyrka vissa gudar som man säger tillbe. Specifik sak så kanske man inte gjorde, men just att man dyrkade vissa gudar i det fria, speciella skäl då, och att man gjorde andra saker.
tyvärr får det bara bli spekulationer där. Det finns ju ganska få ändå konkreta berättelser, ofta då i sagor, om hur man har bedrivit kult. Och det finns ju en beskrivning till exempel av ett offerfigur i en tröja på ett stenaltare som religionshistorikerna menar skulle vara, det borde benämnas vara Harjet, att Harjet skulle vara ett stenaltare egentligen. Men det finns ju ingen beskrivning heller om Harjet ligger i det fria eller ingen byggnad i det fallet till exempel. Men det kan mycket väl vara så, skulle jag säga. Det finns en variation där alldeles uppenbart. Underbart. Ja, Anders. Tack igen för ett underbar föreläsning. Jag tycker att han är väldigt bra. Och det ska bara att tacka att ni allihopa kom och ha en riktigt trevlig helg. Hej då! Hej!